All right, partner. Keep on rolling, baby. You know what time it is. Andreas, hur känns det? Jag är nervös. Mycket nervös. Hjärtat bultar, pulsen är på topp. Ja, det är hårt. Du, jag vet att du är breakdance-kille också. Ja, precis. Ska du köra några moves där inne? Ja, men det ska jag göra faktiskt. Kan du inte visa någonting här nu då? För mig? Ja, det kan jag, det kan jag. Okej. Ja visst, det är en lyftig. Jag är lite stel sådär, lite rostig. Ja. Vad ska du sjunga för oss då? Jag tänkte sjunga Balladali. Okej. Får jag fråga en sak? Är det någonting jag inte får göra framför kameran? Kan du bolla byxorna på? Ja, precis. Du får inte ta av dig brallorna. Jag bara börjar, eller? Balladali di la, balladi la dali, balladali di la, shalalalala, balladali di la, balladi la dali. Balla di lada li, sha la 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 la, te te na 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 na, te na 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 na, te te na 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 na, te na na na. Okej, nu blir blockad av det här. Jag ska fort. Ja. Vi bara sätter igång och kör. London and Paris, London and Paris, they're calling me. Lights, camera, action, now you're on TV. Cause è ritmo veloce. Kan jag fortsätta? Kan jag fortsätta? Kan jag inte göra om allting istället? Nej. För att det här, det känns att jag är jättenervös. Jag skulle kunna göra, jag tänkte göra en sak, men... Men gör det då. Börja om. Ska jag börja om? Du får min tillstånd. Okej. Kan jag ta lite vatten igen, alltså? För alltså, men jag är jättenervös. Det här funkar inte för mig. Alltså, att bara att det är er fyra sett på TV liksom, det jag såg på flyttar in här. Det var slut på Balladali Dalot, eller? Du var på Balladali Dalot. Balladali. Ja. Nähä. Ska ta andra versen kanske? Det låter som en bra idé. Alltså jag är verkligen ledsen att jag är jättenervös, men ni kanske förstår. Kör nu. Nu kör vi. Det är bra. Det släpper nervositeten. Det är bra. Jag är verkligen ledsen alltså. Det är bra. Kör så mycket. Okej, okej, okej. Här vi går. Från Balladali då. Ja. Yeah. Okej. Balladali de la, balladi la dali, balladali de la, shalalalala, balladali de la, balladi la dali, balladi li, ballid. Vad fan är det? Balla di la dali, shalalalala. David Beckham, yeah, yeah, Dolly Basso, oh, Robbie Williams, aha, Britney Spears, oops, balla Victor Nett, Victor... Andreas, nu får det räcka. Okay. Vad var det där konstiga som hade tänkt att göra, som du var orolig för att du inte fick göra? Har det redan varit? Nej, eller? Jag tänkte ta med det här också, jag tänkte sjunga inte, men får jag göra det, eller? Alltså, jag har inte tur att sjunga, eller? Det är för sent, too late. Okej, verkligen är det, men alltså... Ja. Du är etta på min lista över det sämsta jag hört. Ja, just det. Men jag är jättenervös. Hej då! Kan jag få sjunga en? Nej! Okej, det var allvarligt. Kan jag få göra en sak? Hej då! Kan jag få en sak så ni kan få min röst? Nej! Gå nu! Kan du förklara lite? Vad är någon punkkul här? Kom igen, kan inte bara få hålla fram den, Peter? Bara lite. Det som hände var, jag dansade breakdance. Och det som hände var att jag fick börja med att dansa. Jag tror det gjorde lite så att jag blev hypad och sådär, och det gjorde mer att jag blev mer nervös. Det bästa skulle vara att jag skulle ha sjungit direkt. Och sen skulle jag gjort den här breakdance-saken. Och från en solklar flopp till förhoppningsvis.